I den här videon så tänkte jag gå igenom lite kort hur man kan analysera nätverksdata som man har hämtat med programmet NetWIS. Och i en tidigare video så gick vi igenom hur man kunde titta på de här i ett kalkylark, Excel till exempel. Men man kan också visualisera den här typen av Facebookgrupper på lite olika sätt. Det som händer när man har hämtat data från NetWIS är att man får en zip-fil som man sedan packar upp, och i den här zip-filen så finns det en .gdf-fil, och det är detta som är själva nätverksfilen som vi kan öppna i Gephi. Så om vi startar Gephi, så startar upp det här i bakgrunden, så kan man på ett ganska enkelt sätt bara öppna det som en graffil. Och den har sparat här på skrivbordet. Här har vi en grupp, bla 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 bla, .gdf. Öppna den, och då ser vi att det finns 137 noder och 29 edges. Det här är bara en liten snutt av den här Centerpartiets Facebook-sida. Jag bara tog den centern i mitten, så att det är inget speciellt egentligen. Ett politiskt parti och deras öppna Facebook-sida. Så det man kan göra här när man har öppnat här är att vi gör så här. Det här ser ganska enkelt ut. Det är ett väldigt litet nätverk, och det är mest för principens skull som vi väljer det här. Problemet med den här typen av så sättet som den här datan är gjord på, det är att om vi slår på här så blir det väldigt, om vi slår på edge labels, den har satt väldigt konstiga saker som edge labels egentligen, och det beror på flera saker. Så vad vi kan göra innan, bara för att förstå varför det ser ut så här, är att gå in i Data Laboratory, och då ser vi noderna. Noderna har ett ID-nummer, och sedan så kommer det en label, och label innehåller så att säga innehållet i den här Facebook-posten. Vi ser att typen är en post, och så vidare. Så kommer det ytterligare data här som vi kan använda för att sortera och sådär. Men problemet här är då att det blir väldigt grötigt så fort man slår på den här typen av labels. Så att till en början så kan man bara göra så att man kör utan dem. Och som man tittar i data så ser man att man har olika edges. En edge går från någonting här till någonting här. Det här är bara ID-nummer som har så att säga använts för att anonymisera den här datan. NetWIS skyddar de enskilda användarna, men genom att ersätta användarnamnet med en sån här unik hash-summa. Så det gör också att den här datan blir lite svår att navigera i. Så att, här kommer några tips på hur man kan göra den här datan lite mer enkel att jobba med. För det första då, vad består egentligen det här av? En hint till detta är, om vi går till vad noderna består av. Vad representerar varje sån här liten plupp? Eller cirkel. Då ser vi att det finns två typer. Post, alltså poster på Facebook, inlägg. Och user. Så det finns två typer. Antingen så kan en sån här nod representera en uppdatering eller en post på Facebook, eller en användare. Det är lite konstigt egentligen. Så vad man kan göra då är att sortera de här ut efter, beroende på vad de är för typ. Så att man kan ta och partition här. Och sen så säger vi type. Och då finns det två typer. En post och en användare. Och så applicerar vi den. Och då helt plötsligt så ser vi att okej, allt det här gröna är användare, och allt det här röda eller rosa är olika poster. Sen kan vi klustra dem här. Vi kör force atlas 2 och kanske en lite starkare gravitation. Och så kan vi göra så att den inte ska överlappa, och sen så tar vi och ökar upp storleken här. Okej. Här börjar vi se någon form av mönster. Nu är det ganska lite data också, så att det gör det ganska bekvämt. Okej, så vad har vi här då? Det här röda eller rosa är en post, och de här gröna
är användare. Så det är användare som interagerar med den här specifika posten. Om man slår på labels här så blir det genast grötigt, men här under någonstans så kan man läsa vad det här handlar om. Okej, hur löser vi det här problemet att det bör bli grötigt så fort vi försöker titta på detaljerna här? Vi kan gå till preview och så kan vi titta på den under här. Okej, det här ser lite bättre ut. Här är det ganska tydligt. Vi kan visa labels och då blir det grötigt igen. Men här kan man, i det här läget så kan man också förkorta labels. Vi kan göra dem bara 5 tecken långa. Och då ser vi så här att här ser vi de här unika användarnamnen som är ersatta med andra siffror så att vi vet inte vem detta är. Och sen så ser man de första bokstäverna av den här posten. Albin står det här. Okej, det säger inte så mycket. Så vad vi kan göra är att öka upp den här maximalt antal characters till 10. Och sedan så tar vi och refresh. Albin Brom någonting. Okej. Det här gör att vi också kan söka upp den här i datamängden. Den här verkar vara mest den post på i den här datamängden som har fått mest uppmärksamhet, som har flest interaktioner kring sig. Och då kan det vara intressant att se vad är det som sticker ut i den här datamängden från Centerpartiets Facebook-sida. Så att i det här datalaboratorieläget här så kan vi väldigt enkelt söka efter någonting som har med Albin Brom någonting sådär. Och så hittar vi den här posten väldigt enkelt. Och vi ser att det är en post. Det stämmer. Och dessutom då så har vi URL:en till den här posten här nere. Så att den kan vi väldigt enkelt kopiera. Genom att bara klicka här och sen så kopierar vi den. Och då kan vi gå och inspektera hur den här ser ut på Facebook. Så vi öppnar en ny tab. Och så där. Okej. Så här har vi den bloggpost som har, så att säga, eller Facebookpost som har mest interaktioner kring sig. Och då kan vi se här, här har vi innehållet och sedan så kommer vi 1, 2, 3, 4 personer som interagerar med den här och vi har ett antal likes här också. Så okej, det är inte jättepopulär, men det är åtminstone den populäraste vi har i den här datamängden. Så när vi går tillbaka hit så har vi alltså det här området är en representation utav den här posten. Och som vi ser här så finns det då väldigt många poster som inte får någon uppmärksamhet alls. De är helt frisläppta här. Men samtidigt så finns det ju då andra poster, till exempel här nere. Den här verkar vara på något sätt intressant. Om vi går ner här lite, centern och någonting. Så är det användare som interagerar med den. Den här användaren här, som inte vet vem det är, har ju också kommenterat eller gjort någonting med den här posten. Så det här är ett sätt att titta på vilka poster som blir populära och omtalade på en Facebookgrupp och på vilket sätt som man kan vaska fram olika mönster i den här datan. Man kan också göra ännu fler saker här. Man kan dela upp datan beroende på andra variabler. Nu har vi bara sorterat den här på typ, men givetvis kan vi applicera alla möjliga typer av filter här. Man kan titta på till exempel, man kan göra någonting större eller mindre. Man kan ranka dem baserat på, vi har de vanliga måtten här, in-degree, out-degree som vi har pratat om. Men till exempel like count. Och om vi applicerar den så blir den typen av poster som får många likes får också en större storlek här. Och om vi går till preview-läget här så kan vi ta och refresh. Ska vi se. Och då ser du på det här sättet. Det följer också det här mönstret om att det många interaktioner leder ofta till många likes. Men vi kan dela upp datan på det här sättet. Man kan också antal delningar, antalet reaktioner, engagement skulle kunna vara ett annat sånt här mått. De blir ganska lika givetvis varandra eftersom ju mer man interagerar kring något, det är samma sak med Twitter-data, ju fler följare någon har desto fler, desto mera data genererar det bara genom att vara populärt på något sätt.
Okej, detta var några saker som hur man kan gå från NetWiz till att arbeta med Gephi och göra en nätverksanalys av data.